Är sen på frukosten. Bra passningsspel. Nathalie Björn. Bra. Nu trycker jag, vänta. Okej, där. Är bra på huvudet. Är blond. Är lång. Amanda Ilestedt. Ja, bra. Är bra på sociala medier. Kosse. Har vantat på sig när hon spelar. Va? Har vantat på sig. Ja, men du fattar ju handskar. Jag försöker. Sesse. Ja, bra. En av våra yngsta i landslaget. Men inte kanske nästan. Bra. Är... fan, vänta. Kom igen. Bra på att gilla att pyssla, måla och greja. Du brukar pyssla med... Janogi! Ja, bra. Vänta. Fan, vänta. Också väldigt bra på att dribbla. Är väldigt bra. Översiktsfinter och grejer. Frillina. Nej. Kör på. Lite lägre låg, lägre tyngd. Jo. Ja. Var det Jojo? Ja. Nu är den som var med i Melbourne på våran cykeltur. Sofia Jakobsson! Yes. Och så kan hon kan lite italienska, den här tjejen. Hon lör lite italienskt i sig i laget. Hurtig! Nej, för fan. är också ganska lite lägre tyngd. Vadå, vem var det? Tigliotti i Italien. Jaha! Ja. Alltså, om du drar upp din hand nu så vet jag inte vad. Det gör jag då. Den gör jag. Alltså... men det, alltså, du... både två hörner i så fall. Du är ju jäkel på att göra mål i landslaget. Nej, jo. Några mål har det blivit. Ja, men... några mål har det blivit och det är ändå imponerande för att komma från men dig. Men du vinner ju poängligan med assist och mål. Ja. Ja. Den är ju solklar. Ja. Ja! Den tar jag. Den får du. Alltså, jag skulle säga att vi båda har ganska... vi är bra tålamod ändå. Ja, det har vi. Men, ja. Det finns ju andra i laget som har... lite kortare stubin. Ja, det kan man säga. Vi har ju vår kapten. Ja. Ganska snabb. Kan det brinna av, så att säga. Vi har... Jakobsson och Aslani. Ja. Ja, det är ju verkligen inte Sempa. Nej, jag var det. Alltså, vi båda är ju lite tidsoptimister, men du är ju bäst i landslaget på att stressa. Men inför den här inspelningen. Då kom man nästan en kvart att knäcka på. Ja, men det var en kvart, men du hade precis kommit ut ur duschen. Ja, men det var för att jag var tvungen att ta behandling. Ja, så det var lite det är mycket schema. Som händer. Det där får vi ta med scheman. Vem den som lägger schema? Det var ett långt svar, men jag har bättre koll där. Ja.